spelade ju första matchen i serien, blev skadad. Våran hemmaplan! Tabelläge alltid just... Ja! Hej Lund! Lite upp och ner tycker jag. En del riktigt bra matcher, framförallt offensivt. En del lite sämre matcher. Släppt in kanske lite för mycket mål denna säsongen. Vi brukar vara ett lag som håller rätt tätt bakåt. Så där är vi inte helt nöjda, men samtidigt så har vi gjort väldigt bra vissa matcher. Och de förutsättningar vi har haft med en del skador och sådär, så tycker jag att vi gjort det väldigt bra. Jag själv har ju varit skadad största delen av säsongen och fått se en del matcher från sida. Men jag är rätt så nöjd ändå. Visst, vi hade velat hamna topp tre eller i toppen där. Det var ju de förhoppningarna och förväntningar jag hade. Så blir det inte riktigt, utan vi blir ju ett mittenlag kan vi säga. Men det ser bra ut och vi har stora förhoppningar inför kommande år också. Min säsong i år har väl varit lite, inte som jag tänkt mig. Jag spelade första matchen i serien, blev skadad då i matchen där. Vart borta i, vad blev det, 4 månader ungefär tror jag, med en knäskada. Ledbandet som gick av där. Sen har jag försökt jobba mig tillbaka, kört hård rehab, gjort det jag kunnat och precis kommit tillbaka nu kan man säga. Jag har varit med några matcher. Men det är klart att det är ju ingen rolig säsong för mig. Det är ju futsalen jag satsar på och vill spela. Och sen så, ja, denna blev det ju ingen säsong alls typ. Men jag jobbar mig tillbaka och ser fram emot nästa säsong. Ska göra allt jag kan för att komma tillbaka i den formen jag var innan jag blev skadad. Bra till, och vi har mål! 1-0 skottkubin, Fredrik Larsson! Nu börjar jag komma ihåg. Alltså, vi behöver inte löpa annorlunda. Mönstren finns det, tankarna finns det. Men bolltempot, om vi då inte fattar vad bolltempo är, det innebär alltså att när jag slår en passning så gör jag det med fart. Här i borgen, våran hemmaplan, tabelläge allt, vi ska. Det är det jag menar, blås upp oss, visa att vi är ett fucking bra futsalag. Är jag tydlig nog? Vilket spel! Och det är 2-0! Det är Stockholm! Lämna man ser det! Christer Andersson! Mossberg! Christer Andersson! Och det är mål! 3-0 skottet in.
Christer Andersson i mål! Jo, jag, Krille och Lund, vi hänger ju ibland och det blir en del fortsatt snack. Och häromdagen så var vi och käkade pizza och då det blev en del snack då. Så ni kan väl hänga med för ni ser hur det såg ut. Vad ett jävla diamant. Ja, viktigt. Ja, jag har inte varit riktigt vaken. Ja, ett. Två. Åh, tre. Vad kör du? 65. Ja, det är två. Ja! Hej Lund! Tjena Lund! Det blir en långkörare. Ja. Du vet vad vi gör när vi väntar. Ja. Ska vi gå in eller? Ja, kom då. Jag tar en Stockholm special. En Stockholm. Ja, utan jalapeno. Jalapeno. Jag tar en kebabpizza. En kebabpizza? Ja. En kebabpizza? En kebabpizza, ja. Margarita med fett och så lite lök. Lite lök? Den tar jag. En liter? Vill du ha mer eller? Nej, det blir bra. Svart mål till. Tack. Ja, Christer. Vad sa vi nu då? Jag tror avslutningen nu på säsongen, men det är ändå gött att vi ska att vi fortsätter att träna så som jag har gjort 3 gånger i veckan. Och att det inte blir så här att som mittenlag och inte har chans varken upp eller ner, att man checkar ut och att många börjar välja fotbollen istället och hoppar över träning och sånt. Men att vi ändå har löst så pass bra som vi har gjort. Vi har 2 raka segrar och att vi verkligen vill avsluta på topp. Att vi har så många spelare med på bortamatcher, eller alla matcher. Ja. Det är jäkligt gutt alltså. Ja, det var väl en av alltså de stora diskussionerna inför säsongen. Hur, dels hur man skulle klara inledningen av säsongen, men framförallt kanske avslutningen. Men just det är inne på motivationen. Men sen även kvantitet av spelare, att man ska få ihop det och ha exakt att spela med sig på både borta som hemmamatcher. Ja, jag tror så som serien öppnar i år med en rak serie. Alltså är det ett slutspel då är det ganska lätt att motivera folk. Ja, men nu är det skarpt läge. Det är alla 8 spelare om SM-guld som är i en kvartsfinal liksom. Men nu när det är, när vi är då, vi spelar om plats 5-8 eller någonting. Det är lätt att släcka då. Ja. Jag gillar att äta, så är det. Nej, jag tänker om vi ska gå på lite lättsammare segment. Det kan bli väldigt mörkt också. Vi tar något positivt och något negativt med var och en här. Men ska vi börja med Japsson? Ja. Ska vi börja med något negativt då? Ja, det är klart ni ska göra. Jag har ju så ta det lättaste först. Ett Torshäll hattrick där du får avgöra själv om du tar det som positivt eller negativt. Men uppemot Djurgården var det väl nu senast där. När i ett byte så drar på sig gult kort, skäller ut domaren och blir skadad i ett och samma byte. Det är fan starkt alltså. Men det är ju... Han ser det som lite positivt. Ja, men jag älskar det för du brinner ju där ute på plan. Alltså man märker att du vill göra allt det. Och du gör allting. Men sen att du kanske sen inte kan spela så här med sista... Det kanske blir lite för mycket då. Jag tänker på alla våra, just de långa bortamatcherna och hemma, eller bortamatcherna just. När vi sitter och pratar om saker och ting vi har gjort, gamla minnen och sånt. Mm. Så är det ju bra med Jesper, eller dåligt då, han har ju väldigt svagt minne. Mm. Så vi får ju uppleva allting minst 2 gånger. Om man pratar om någonting så minns ju inte han. Så han får uppleva det 2 gånger och vi får uppleva det igen genom att berätta om det. Ja, han får uppleva det för första gången 2 gånger också. Det måste ju vara grymt roligt. Ja, ibland är det roligt, ibland är det chockande. har vi något dåligt på Christer? Finns det något? Ja, finns det något? Jag tror inte det ska vara så svårt.
Men helt ärligt, jag vet inte vad man ska ta upp. Alltså negativt eller positivt. Det är, alltså, du har inte gjort något avtryck alls på mig under året. Där har du din negativa roll, om du undrade. Alltså, att du inte gjort något avtryck. Jag tror mer det har med min del att göra det. Att han minns inte. Nej, det kan vara. Jag kommer inte ihåg om jag har sett någon match med dig. Fast det borde du ha gjort. Du har suttit ner på bänken. Nej, det var ett lyckat cement detta. Betalade du Jesper? Nej, jag gjorde det. Jag får alltid betala för alla. Jag är... till nästa säsong hoppas jag att alltså vi har en bred trupp, att alla är alltså professionella, vill samma sak och att vi kan hålla den truppen och fokuset under hela säsongen, att det inte dör ut som det kan göra ibland efter jul, så att flera börjar kanske gå mer mot fotboll och sådär, utan att vi kan ha att alla spelare som är med från början kör hela vägen ut hela säsongen. Det är en väldigt viktig del i för att kunna ta, för att kunna komma i toppen som vi vill. För vi är ju som sagt inte så nöjda med att ligga i mitten som vi är nu, utan vi ska vara i toppen. Och vi ska försöka vinna den här serien. Give me a second, I'm trying to select the appropriate weapon. Watch where you stepping, them snakes all around, you know they connected. When I was a kid, my grandmama told me I can't go to heaven. So I stopped praying and asking for blessings and started preparing for my Armageddon. Got nothing to lose, I'm all in. Walking the edge, don't fall in. Enough of the lies, don't apologize. I don't understand, are you foreign? This is the place, this is the site. Grab all your people and log in. I'm waiting, don't care how long it's gonna take. Watching and waiting for that first mistake. Don't come up missing, don't get it twisted. I'm not Rihanna, but boy, you a gunner. You right on my hit list. I'm always aware of your current position. I just hold out to the perfect condition. Och det är 1-0. 1-0, Skottebyn. When I spot you, I'm coming straight through to your face, no foreplay. So don't come up missing, don't get it twisted. I'm not Rihanna, but boy, you a gunner. You right on my hit list. Keeping my distance, just checking the listings. I'm always aware of your current position. I just hold out to the perfect condition. Come on, Christer Andersson, helt fri i mitten.